Ja, kära vänner. Det blåser förändringens vindar den här veckan. Vem kunde ha anat något sånt egentligen? Vem kunde ha anat det? Att det här skulle komma som kommer. Vojne, vojne, vojne. Ja, fantastiskt. Det får man säga. Det står ännu mer dramatik för dörren. Det ska nu exponeras vad hela det här folkbildningsprojektet egentligen går ut på. Men man får ta det i delar, helt enkelt. Som alltid när man ska äta en elefant, man får ta det en tugga i taget. Och ja, man får inte ta så stora tuggor så att man storknar, helt enkelt. Vi skriver den 8:e i 8:e 2020, alltså den 8 augusti. Tänk vad tiden går. Ja, och då är det en ny vecka. Och den här nya veckan, som alla andra veckor, de börjar med ett måndagsmys. Ja, det där är lite speciellt, måste man säga nu. Det som håller på att hända, det får man faktiskt tillstå. Det har aldrig hänt i jordens historia, så det är lite originellt sådär. Och ni ska som alltid ha det största av tack för det ni gör. Det här är fantastiskt och ni blir bara spetsigare och spetsigare, vassare och vassare. Mer precisa i analysen. Yvigheterna börjar att... de blir kvar i lådan, helt enkelt. De kommer inte upp lika mycket. Det verkar slutsatserna blir mer stringenta. Alltså det är en röd tråd som följer det här. Och det tror väl fan det egentligen. Alltså så här med Börjes brygga i hamnen. Om vi uttrycker det som så. Ja. Det rullar dit det lutar. Som... vi har sagt så många gånger. Och omvärlden ser det här. De vet vad det här är för någonting. De vet att det här är jordens största folkbildningsprojekt. Inte hela befolkningarna, inte alls, utan tillräckliga delar än så länge. Det går så fort det kan, helt enkelt. Men tro mig när jag säger att väldigt många fler ser, anar, känner, tycker en massa saker i det här. Ja... alla är inte roade. Långt ifrån, alltså. Det här är inte roligt för alla människor. Det är det inte. Det är många, många människor som, ja, ser sina känslogrundande värderingar slås i kras. Fullkomligt. De vill ha tillbaka det gamla. Men det går inte. Det här systemet är dödsdömt. Fundamentet i det. Den ekonomiska aspekten, det valutafinansiella systemet, det monetära systemet, det är skuldmättat. Räntekostnaden finns där. Den ackumuleras. Det går inte längre att amortera. Det förstår alla. Det är räntekostnaden som gäller. Då kommer genierna på att vi höjer räntekostnaden, så blir problemet med räntekostnaden mindre. Mm. Dessvärre för... schamanbankerna, så är det ju så att folk börjar förstå att ett problem blir inte mindre av att bli större. Det blir just större, som det låter faktiskt. Och det är hela saken nu. Sen blir resten bara följder och konsekvenser av det som faktum betraktat. Ja, och vi vet ju mycket väl då att det finns någon form av entitet i det här, och den här verkar ju då motverkas då av en rad olika intressen som har gjort gemensam sak utifrån att det är en minsta gemensamma nämnare. Det handlar naturligtvis om
ja, om vi ska kalla det för neokolonialismen då, eller vad vi ska kalla det för, eller då den djupa staten, eller om vi ska kalla det för reminiscenserna av de gamla ostindiska kompanierna och de förehavanden som de har haft för sig över tid, och inte minst då det förra århundradet då med ett och annat världskrig och något kallt krig och en hel del andra krig för övrigt. Det drar ihop sig ordentligt. Det stundar helt nya tider, helt förändrade förutsättningar för i princip allting som vi känner som förutsättningar i vart fall. Och vi har sagt det att några saker ska inträffa. Det ska gå lite sådär för NATO helt enkelt. Och kanske inte så jävla bra för EU heller, vem vet. Och möjligen kan ju då någonting hända med Israel i sin nuvarande form och tappning, har vi ju sagt. En miljon gånger eller sådär kanske. Mm. Det verkar minsann som att det blir någonting åt det hållet. Och lite fascinerande är att fortfarande så är det ju stora delar av alternativmedia som så att säga kategoriskt vägrar närma sig det här problemet, och framförallt vägrar de att kritisera då den finansfamilj, den globalistfamilj som finns i det här landet, som på något vis verkar vara otroligt inblandad i precis allting som man kan tänka sig, och ännu värre faktiskt är det så. Det är en hel del annat som man inte kunde tänka sig, som visar sig att det är de också inblandade i. De har verkligen inte legat på latsidan. Det har de inte gjort. Mm. Det tycks vara närmast omättlig girighet som har drivit processerna framåt. Ingen blygsam eller stillsam patriotism, som PM Nilsson i Dagens Industri uttryckte saken om gällande familj Wallberg. Det tycks det inte vara tal om. PM tycks ha missuppfattat det där å det grövsta. Man skulle kunna tro att han är så att säga städslad för att ja, minska trycket utifrån helt enkelt. Ja, han skulle kunna vara så. Jag vet naturligtvis inte, men som sagt, det här med Israel är naturligtvis vad det är, alltså, och som Benjamin Netanyahu så förtjänstfullt uttryckte saken, att Israel aldrig någonsin varit en demokrati. För de som nu trodde det, så är det ju en teokrati, men det är det ju inte heller egentligen, utan det är ja, rent och skärt alltså, så är det helt enkelt en djupa staten konstruktion för att utverka ett lås mot naturresursflöden uppifrån den afrikanska kontinenten och över vidare den eurasiska landsträckningen då. Det är liksom inte mer komplicerat än så. Det här börjar ju bli ganska enkelt och självklart för de flesta som har följt det här ett tag nu. Och vad ska man säga, om man nu inte klarar av att hänga med i de här svängarna, så finns det ju de här underbloggarna och Free People's Movement serien där, eller sviten, som tar upp det här, hur det här har sett ut och vad det här är för någonting och så vidare. Och de får ni gärna rekommendera till vänner och bekanta. Och det är många som tycker att det är populärt med de här lite mindre, vad ska vi säga, abstrakta betraktelserna i det här. Och ni ska som vanligt ha det allra, allra, allra största av tack för det ni gör i de här sammanhangen. Ni ska ha ett enormt tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jätte, jätte tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och ni ska ha ett stort, stort tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och som sagt, de här underbloggarna, de som är lite mer så att säga breddanpassade, så då är det så alltså. Det är bra alltså om ni sprider det, för det folk klarar av att ta till sig i allmänhet. Det blir ju lite så här när vi håller på så här många år och vi sitter och spetsar till det här gång efter annan alltså, och ligger ju liksom inte sist i kön då på världskartan i de sammanhangen. En del andra gör vi ju det, men vi måste ju åtminstone visa att vi har i alla fall använt de förutsättningar vi har för att belysa verkligheten på ett sätt som uttrycker att vi sympatiserar inte med vad som har varit i det här. Vi inser att den här exploateringen har kostat mänskligt lidande och har orsakat otroligt mycket dåliga saker på den här planeten. Då behöver man inte börja snacka om det här med att man ordnar jobb och den här skiten. Det är liksom inte, det är inte läge nu, om vi säger som så alltså. Det tåget har gått för 1000 år sedan. Det är bara så.
Och ja, och Israel har varit ute i flera krig då, eller del av flera krig efter andra världskriget, och vi vet ju hur den här etableringen gick till. Vi känner till vad FN är för en organisation, och FN måste reformeras, det har vi sagt en driljon gånger också. Och det är liksom inte så mycket att orera om hit eller dit, den frågan är ju egentligen intellektuellt död alltså, på så vis. Och det här med teokrati, det... Ja, det får vi väl se hur länge det finns kvar. Men man kan i alla fall se tecknen i skyn lite grann skrivna på väggen till och med numera. I eld. Eller huggna i sten då, om vi ska tala om Moses och bud och såna här grejer. Jag vet inte. Ja, och man har från Israels sida börjat bekämpa då de här extremformerna av islam. Då. De är ju skapade då av City of London. Det är samma gäng som skapade Israel dessutom. Det är fantastiskt, vad konstigt. Är det inte det? Det är lite märkligt. Mm. Ja, alla måste ju hålla med om att det var liksom folk från brittiska överhuset, typ Lord Balfour åtminstone, måste ju någon komma ihåg, kan man ju tycka då. Ja, han var satt nog i överhuset. Den här Lord hette han inte för. Han hade döpt till Lord, alltså. Det var en titel. Alltså, så. Ja. Han kanske kände den här Beaverbrook som var rustningsminister också förresten, där han sålde väl vapen till både nazister och kommunister, så vet jag minst det. Mm. Ja, det är lite konstigt. Det var två sidor där också. Det verkar vara ett modus operandi som går igen här. Men det förutsätter ju nästan att man verkar lite utan att synas om det ska ske med någon vidare trovärdighet, och att inte folk ska bara skrika rakt ut. Vad fan gör det? Nej, men det går ju inte. Nej, det här var mycket speciellt får man nog säga, alltså i den meningen. Och Israel har alltså hållit på, ja, de har ju hållit på en stund alltså ändå, och aldrig bestämt någonting. Jag vet inte, jag tycker det låter lite dramatiskt i och för sig alltså. Att bara erkänna det så här helt rakt upp och ner. Mm. Det är ju som det är helt enkelt. Och de här jihadisterna då. Det verkar vara någon märklig grej med dem alltså. Att det alltid ska utbildas. Alltså, Sveriges fingrar, de sträcker sig verkligen långt alltså. Det är nästan lite lik den här bilden på med en bläckfisk, va? Och Globen tror jag. Och fyra stycken bistra herrar som står med förstoringsglas. Och lyser med ljuset från verkligheten. Och särskådar den här varelsen. Vad han håller på med egentligen. Mm, verkar gå igen. Verkar finnas överallt. Mm, lite sådär kanske, ja. Och det här Hamas-gänget alltså. Jävla konstigt alltså. De är alltså militäroperativt trögare i skallen än vad som faktiskt borde vara möjligt alltså. Det här med indirekt eld, det har aldrig varit deras grej alltså. Att köpa en begagnad ukrainsk granatkastare för 500 spänn, va? Mm. Rigga avfyring till biltelefonerna till exempel. Mm. Man får in några, och vad kostar de 500 spänn eller sån där, och granaten kostar 100 spänn eller sån där. Ja. Och rigga de här och skjuta. De kommer ju in en bit på tomterna. Israel. Mm. Men kommer de aldrig på liksom det där? Av någon jävla anledning. Men i Ukraina kommer man på att man måste åtminstone försöka, för det där går inte hem igen alltså. Det finns ju inte det här. Det är inte så att Zelensky springer och tar sådana här fyrverkeriraketer, så det går inte. Nej. Mm. Ja, det verkar vara mycket alltså. Ja, och nu är alla islamiska jihadister på Gaza borta, säger man då. Eller påstår man då. Det kan nog vara så faktiskt. Det kan nog vara så. Om Benjamin Netanyahu känner till det här, om vi ska kalla det för missförhållande, med att den djupa staten faktiskt alltid har bestämt, och israelerna själva aldrig har bestämt någonting. Och halva gänget då verkar ju tro då att de sitter ihop i någon religiös familj där de har den här, så att säga, solidariteten med varann, liknar lite grann av den svenska åkomma som Torsten Nothin så förtjänstfullt benämnde som en förekomst i framtiden, att det svenska folket var dömt att upptäcka att dess välstånd var offrat på den falska solidaritetens altare. Man vet ju inte riktigt. Alltså, det kanske visar sig då att den här berömda
religiösa kollektivismen är egentligen kanske bara dold sketen filosofisk materialism hos individen. Jag vet inte. Jag såg något jävla stolpskott som hade en kommentar där då, liksom att familjen Wallenberg hade giftit sig med kasarmaffian. Och man undrar innan man inte har tröttnat på det där ännu. Ja, men varför har inte kasarmaffian börjat kriga mot frimicklarna, eller de här entiteterna är inte enskilt vinstmaximerande och drivs av någon form av högre moralisk solidaritet, så de åker inte i luven på varandra för att sno åt sig de andras förutsättningar som människan har gjort i alla tider tidigare, särskilt då i sammanhang av till exempel nationell makt och sånt där. Men inte nu alltså. Och nu är det dessutom globalt då. Vad fint. Och är det verkligen säkert att underrättelsetjänstkollektivet då också lider av religiösa villfarelser, är det en utsträckning att de lånar sig till det här? Är det verkligen helt säkert? De kan inte sälja, de går inte att köpa, men omutbara helt enkelt. För om de vore mutbara, då skulle ju någon muta dem direkt och infiltrera dem, och sen satt de där de satt. Det är ju lite märkligt tycker jag. Det är speciellt helt enkelt skulle jag vilja säga. Speciellt tycker jag. Ja, det kan man ju hålla på och kritisera. Men det är nästan som man får intrycket också av att när det blir så här då och folk inte vill ta reson i de sammanhangen, då får man ju nästan känslan att det finns en annan anledning. Det blir ingen resonans i det här. Man kan liksom anföra hur mycket som helst. De kan dra den logiska kedjan ända ner till dit det luktar svavel. Vitriol. Men det hjälper inte. De vill inte. Det är de här. De kan visserligen inte visa en enda saklig omständighet eller en omständighet i sak till styrkande av det de anför. Nej. Utan det är en story från 900-talet liksom. Och där blev det någon form av ideologisk, moralisk lojalitet. Ja. Det är ungefär som ett gäng bedragare liksom. De är bedragare allihopa, men att de inte skulle lura varandra då, vid första bästa tillfälle. My ass alltså. Jaha. Och på tal om ass så har Ulf Kristersson gjort en chipspåse alltså. Nu får vi ordning på fredagsmyset. Jag vet inte, vad ska man säga? Ja, jösses kanske man ska säga. Hur löjligt ska det behöva bli här egentligen? Är han helt... ja, det är han. Det är han. Det där är ju vad det är. Och det kommer att bli vad det ska bli. Helt säkert. Och han har inte kritiserat lungorna ur sig direkt när det gäller de här globalistintressena. Nej, det har han inte. Varför inte då? Vem har gjort det egentligen i den svenska riksdagen och varför har ingen gjort det alls? Det kan man ju fråga sig i det här läget. Hur ser det ut i valet i USA? Håller det på att bli något tokigt där? Ja, hon Lake där, Karen Lake, hon tog det där och det verkar som den här röda vågen rullar ordentligt. Vi ska komma tillbaka till det och vi har ju en ingressbild idag som vi delade igår med en liten förklarande text då kring vad det här är för någonting vi ser omkring oss utvecklas. Men vi kommer tillbaka det, så vi måndagsmyser på här så länge faktiskt. Ja, vi får väl se hur det blir med Kristersson och chipsen helt enkelt. Lasse Kalmfors vet ju hur det här systemet fungerar rent mekaniskt. Jag pratade med honom en gång i tiden. Så där 2006, 2008 kanske, jag vet inte. Den någon gång. Ja, och han hade liksom inte så mycket att säga emot helt enkelt. Han sa kort och gott att men det är ju så liksom. Men vi vet ju inte vad vi ska göra helt enkelt. Det är väl okej att säga det då, men det säger ju samtidigt någonting om vilken utgångspunkt tar man för betraktelsen då när man gör det här. Vad är det syftet? Det är liksom, är det ett samhälle och samhällets bästa, eller är det
enskilda intressen och deras materiella nytta främst, eller vad är det för någonting? Och det är ju naturligtvis en beklaglig situation att konstatera vad det är för någonting då. Det blir liksom inte så mycket att babbla om då längre, utan då är det ju bara vad det är, va? Och Calmfors har nu till och med som, ja, sig bör då, som en lydig apologet för den djupa staten, börjar svamla om Ryssland då. Ja, och han skriver så här, att när Ryssland i februari inledde sin invasion befarade många en snabb ukrainsk kollaps, så blev det inte. Istället har den ryska särskilda militäroperationen förvandlats till ett utnötningskrig. I ett sådant spelar de ekonomiska konsekvenserna stor roll när det gäller både att mobilisera resurser och att vidmakthålla folkligt stöd för krigsansträngningarna. Kriget drabbar Ukraina svårt, inte bara mänskligt utan också ekonomiskt. IMFs och Världsbankens prognoser från i våras visar BNP-fall på 35 respektive 45% i år. Bedömningarna är ytterst osäkra eftersom de ekonomiska utfallen beror på det fortsatta krigsförloppet. Därtill kommer svårigheten att ens i efterhand göra uppskattningar eftersom kriget omöjliggör normal statistikinhämtning. Och de har ju ingen sån här flott statistisk centralbyrå som vi var först i världen med att ha här, naturligtvis. Precis som var först med en centralbank. En ny studie som använder Google-sökningar och interaktioner på Twitter som indikatorer tyder på mindre BNP-fall än enligt prognoserna. Enligt Världsbanken kan Ukrainas export 2022 falla med 80% och importen med 70%. Ett budgetunderskott på mellan 15 och 20% av BNP är troligt. Därför behöver Ukraina inte bara militärt utan också omfattande ekonomiskt stöd. Mm. Men hur är det med Ukraina egentligen? Är det ett land ens? Eller vad är det där för någonting? Ja, det där har vi ju pratat om. Men ja, ni kan ju fundera vidare på det. Och de ekonomiska kostnaderna är mycket mindre för Ryssland. BNP förväntas under 2022 minska med storleksordningen 6-11%. Världsbanken räknar i sin prognos med ett exportfall på 31% och ett importfall på 35%. Ett budgetunderskott på några procent av BNP tros uppkomma. Obalansen i kostnaderna mellan Ukraina och Ryssland förstärks av de spelregler som för kriget som etablerats. Det tycks innebära att Ryssland i stor skala kan förstöra ukrainsk infrastruktur, medan motsvarande insatser mot rysk sådan inte är tillåtna. Vad menar han här alltså? Att Zelenskyjs boys skulle göra en Karl den 12:e? Eller en Hitler? Han må ju vara trög i skallen då, om man leker med tanken att han verkligen inte förstår det här. Mm. Men så dum i huvudet kan man nog inte vara, nej. Det tror jag inte. Så det här är ju något annat vår käre Calmfors håller på med. Professor emeritus. Och ja, av rädsla för att eskalera konflikten levererar NATO-länderna inte vapen med tillräcklig räckvidd, alltså med räckvidd att slå mot rysk territorium. Jag vet inte exakt hur det är med Lasse Calmfors, vad vi ska säga, militära bildning i det här. Vad menar han att de skulle trakassera ryska civilbefolkningen med indirekt eld? Det är det han säger. Och det tror jag inte är någon bra grej. Jag vet inte om man känner till det här med artilleribekämpning alltså. Det går ju så där på marken för Zelenskyjs boys alltså. Mm. Alltså när någon skjuter en granat, alltså den hinner jävlar inte lämna mynningen alltså. Den hinner inte ut ur loppet knappt. Så finns det radar som börjar mäta in den där. Och sen mäts projektilbanan och hastigheten. Och i dagens läge så räknar en dator så jävla otroligt fort i de här sammanhangen alltså, för att ta ut skjutelementen, alltså de till exempel, alltså koordinaterna på Xerxes Yngve då på kartan, eller som i Sverige då heter, ja, rikets triangelnät och sådär. Och det där är ju lite speciellt alltså, så innan den här granaten så att säga landar i det möjligt tilltänkta målet, så är ju så att säga någonting på väg åt andra hållet med vändande post då. Det kanske inte Lasse Calmfors fattar riktigt. Det är därför man har såna här
ja, supersonics, alltså med jättehög hastighet då. För det är ju också så att när den där är inkommande, då finns det ju luftrumsförsvar naturligtvis. De sitter ju inte och sover. Nej. Och de kommer ju motverka i det här. Mm. Så jag vet inte, det är återigen det är konstigt det här som man uttrycker sig. Är han så här dum i huvudet? Nej, det tror inte jag på. Det tror jag inte alltså. Jaha, och det där är ju speciellt. De ekonomiska konsekvenserna för Ryssland beror främst på västsanktioner. Att rubeln nu är starkare än före kriget kan inte tolkas som att dessa skulle förfela sitt syfte, de här sanktionerna. Nej. Sanktionerna och drakoniska ryska kapitalkontroller innebär att det inte finns någon normalt fungerande marknad för rubeln. I det läget har rubelkursen drivits upp av ryska handelsöverskott, alltså högre exportintäkter än importutgifter. Ryska staten kan ta resurser i anspråk i krigsansträngningarna utan att behöva höja skatter eller sänka offentliga utgifter. Rysslands exportinkomster som främst kommer från råvaror som olja, gas och kol stiger sannolikt i år till följd av högre priser. Det är olyckligt eftersom mer än hälften av statsinkomsterna normalt härrör från råvarusektorn. Därigenom underlättas finansieringen av kriget. Ryska staten kan ta resurser i anspråk för krigsansträngningarna utan att behöva höja skatter eller sänka andra offentliga utgifter. Ja, men allt för mycket av diskussionen om sanktionseffekterna ägnas åt Rysslands exportintäkter. De reala resurserna som kan användas såväl till kriget som till konsumtion och investeringarna är ju den inhemska produktion som inte exporteras plus importen. Den kraftiga nedgången av importen från väst innebär en direkt minskning av tillgängliga resurser som är svår att kompensera genom ökad import från andra håll. Kina finns inte i den här ekvationen för Lasse alltså. Det uppkommer också en indirekt effekt därför att inhemsk produktion också i olja- och gassektorn är beroende av teknik som importeras från väst. Och det ryska näringslivets förmåga till importsubstitution, alltså att ersätta utebliven högteknologisk import med egen produktion, är sannolikt begränsad. Ja, de har väl en otrolig rädsla för då immaterialrättsliga konsekvenser. Och eftersom de inte är strategisk partner med Kina, som är oerhört aktsam med den typen av frågor och aldrig har gjort en enda piratkopia faktiskt. Inte en enda, någon enda gång alltså. Och dessutom så har ju Ryssland dessutom snott åt sig ett och annat patent av, ja hur var det, 1400 för Ericsson till exempel. Det var ett företag. Finns det fler företag från väst som har blivit av med patenten, månntro? Kanske. Jag vet ju inte det. De som har en stor marknad i Ryssland, kan det vara så att de faktiskt har blivit immaterialrättsliga förlorare på den här affären? Kan det vara så? Jag är inte säker. Men jag misstänker att det skulle kunna vara så lite grann. Alltså. Ja, jag tror att ja, sanktionerna mot export till Ryssland och utländska företags uttåg från landet kan väntas slå hårt mot såväl levnadsstandard som krigsresurser där alltså. Mm. Ja, de har ju den vinstmaximerande, ja, det vinstmaximerande militärindustriella komplexet i Ryssland, det är ju inte riktigt så stort som Lasse tycks uppfatta att det är alltså. Men nu börjar Lasse framstå som Lasse liten här plötsligt. Det är konstigt. Mm. Det Ryssland kan svara med är att ytterligare minska gasexporten till Europa. Den utgör en betydligt mindre del av de ryska statsinkomsterna än oljeexporten, samtidigt som många EU-länder är starkt beroende av den. En gradvis minskning av gasleveranserna i takt med att alternativ energiförsörjning ökar ligger i EUs intresse, men ett omedelbart stopp ger stagflationsproblem alltså. Enligt beräkningar av IMF, det är en fin firma förresten som vi ska komma ihåg nu i de här tiderna, för de möjligen har någonting att vänta i framtiden som kanske inte glädjer alla anställda där, nej. Det tror inte jag i alla fall. Och ja, jag tror att många av de här strukturerna har så att säga gjort sitt då, om man säger så. Det är ju rena verktyg för den djupa staten, och de kommer inte behövas och kommer inte finnas kvar alltså. Det är liksom en överstatlig makt som är helt oacceptabel ur ett befolkningsmässigt medbestämmande perspektiv. Det är bara så. Och det finns ingen diskussion om det. Det blir inte mer inflytande för befolkningen om man tar bort beslutsrätten och lägger den ovanpå någon annanstans långt bort hos människor som man inte har en chans att påverka.
Det är nästan som svensk skulle kunna räkna ut det faktiskt. Men inte riktigt ännu. Mm. Och i alla fall, enligt beräkningar från IMF då skulle BNP för EU som helhet bli 1,3% lägre än annars. Ungefär så i Tyskland, betydligt mer i till exempel Italien, Slovakien och Ungern. Avsevärt mindre i bland annat Danmark och Sverige. Ja, väst utmaning blir att hålla fast vid sanktionerna trots kostnaderna för oss. En fördel är att de ekonomiska skadorna blir betydligt mindre för EU än för Ryssland. Ja, det är ju liksom olika det här, som sagt, bud om hur det här egentligen blev eller blir. En nackdel är att en auktoritär regim har lättare till en viss punkt alltså, hålla tillbaka missnöje. Dessutom finns det mot bakgrund av tidigare stora ekonomiska svängningar kanske en större fördragsamhet med realinkomstsänkningar i Ryssland än i väst. Höjda bränsle och andra energipriser i västländerna riskerar att leda till ifrågasättande av stöd till Ukraina från populistiska krafter som vill förminska förmågan till att främst handla om våra egna plånböcker. Det har Lasse en poäng i alltså. Och kan det vara det? Kan det vara det som fäller avgörande? När det här slår mot den inhemska plånboken alltså, då kommer folk tycka att nej, men vi skiter väl i Ukraina. Det är fan ingen som har varit i Ukraina ens. De har samma färg på flaggan, annars så skiter väl vi i dem liksom. Mm. Och så man måste ju dra det på att det är Putin som är dumma och elaka ögon liksom. Annars finns det ju ingen möjlighet att det ska hålla 2 minuter. Det är bara så. Rakt av liksom. Ja, det är, krävs förstås generösa stöd till låginkomstgrupper som annars kan drabbas hårt. Men det behövs framförallt ett starkt politiskt ledarskap som är övertygande retorik argumenterar för att försvar av såväl humanitära och demokratiska värden som den fria världens säkerhet motiverar uppoffringar under lång tid. Här har politiken mycket kvar att göra. Nu känner ju inte jag liksom Calmfors på det viset, det gör jag inte, men jag kan väl säga så här, jag har inget intryck om det. Det mest framträdande intrycket var alltså inte att det här var en moralfilosofisk gigant alltså, det var det inte. Några gånger jag pratade med han sådär mellan fyra ögon så, men nej, jag fick inte det intrycket riktigt, det fick jag inte. Och det här låter inte så där jättelysande heller. Även om, för all del alltså. Det är lite som att slå in en kil alltså. Ja, det blir en spricka om man kan bryta i den sen. Ja, så kan man säga också. Mm. Man verkar inte elak så gubben så alltså. Och som sagt, han på den tiden då innan 2010 där någonstans då. Ett par år innan där. Då, var det inte då, då bara skrek de ju dåren när man började alltså. Fan, stagflation, det var ett jävla hittepåord på ord som jag kom dragandes med, liksom någon jävla skuldmättnad. Det fanns ju inte, någon räntekostnad ackumulerades inte, och det fanns ingenting av det, det fanns inte bara så. Nej, det var inte så. Ja, mitt i de här protesterna nu som har varit, och det har ju varit lite körigt förresten i Afrika, och man från amerikansk sida flyger då Anthony Blinken, alltså utrikesministern, han flyger ner till afrikanska kontinenten alltså, och ja, han ska försöka motverka det här framväxande ryska inflytandet. Mm. Ja, hur fan är det där egentligen? Det är alltid de här naturresurserna på något vis i botten i det här. Det är ju det. Samma sak med Venezuela. De har ju lite hyfsat med olja. Men det var ju Nynäs Petroleum där. De här bitumen och asfaltsmonopolet och sådär. Mm. Men hur var det där? Var det inte någon som torskade där på något vis? Alltså? Någon bankir alltså? Var det inte så? Jo, det var det ju. Nu är det så. Mm. Det blev så nyss. Mm. Och det var någon, ja, någon folkval där som var inblandad i det där också, va? Mm. Och det handlade om gamla banker och sånt här också där. Riktigt jävla gamla banker, ända bak till 1500-talet var hans släktingar. Och höll på med bankverksamhet. Mm. Till och med före Axels dagar. Hedligt folk det där. Säkert moraliska giganter. Ja, som sagt. Och
Och de behöver ju inte så mycket naturresurser, ryssarna, i den delen. Men däremot behöver de se till att det inte blir en massa exploatering av de afrikanska länderna för den djupa statens räkning. Mm. För det kommer falla på ryssarna förr eller senare. Så är det också. Varken ryssar eller kineser är betjänta av att den djupa staten har sin ekonomiska kraft vidmakthållen. Det förlorar de på. Så det ligger liksom i sakens natur att de här krafterna som koordinerar sig för att motverka den djupa staten också ser till att man gör det globalt. Alltså, den djupa staten är ett globalt fenomen alltså. Mm. Och i USA så är det här valet då, och det är ju mycket speciellt alltså. Det handlar ju om att man måste sätta fast, det handlar om opinionen, det handlar om att har man opinionen med sig kan man göra vad man vill, har man den inte med sig så kan man inte göra någonting. Och det gäller ju såväl för de som motverkar den djupa staten som för den djupa staten. Därför har man haft det här, ja, tjallarhornet nu, medan de är jallarhornet tidigare kanske, eller the bullhorn då, eller så. Mm. Det kan ju vara så, ja. Mm. Men nu har man ju inte det där riktigt längre. Och det går ju inte så bra det här med Twitter till exempel. Där med Musk, han säger, men vi kan köra den här affären, det säger han ju nu, det går ju bra. Vi kan köra den affären. Men jag vill veta ändå alltså hur exakt beräkningsmodellen ser ut för de här 100 personer då. Till exempel hur många bottar det finns per 100. Mm. Han behöver ju bara det, då kör de affären. Annars så kommer det här och dras vidare. Inför tinget, helt enkelt. Mm. Eller inför en domstol kanske man ska säga. Mm. Ja. Och i, ja, vad ska vi säga, det här med, ja, valfusket till exempel, och det här med desertifieringen, det är ju väldigt speciellt får man nog faktiskt säga, för det har ju aldrig hänt förut. Wisconsin är ju då lite speciellt, de vill ju ha, de har ju röstat om det, de vill ju ha desertifiering. Mm. Mm. Men är det ingen chans eller möjlighet att man har tänkt på det här från den sida som bekämpar den djupa staten? Jag menar, ingen kan ju liksom säga emot liksom, att det är klart att om det blir valfusk liksom sådär, så då måste man ju kunna göra någonting åt det i efterhand liksom. Och om de har nu rubbat på hela beslutsprocessen eller, ja, så att säga, infiltrerat dem och korrumperat dem, då måste man ju kunna göra någonting åt det efter att rätta till det så att säga, så att inte skadan blir för stor alltså. Mm. Kan någon ha tänkt på det här, tror jag. Mm. Och den här, ja, så att säga, för detta, ja, från högsta domstolen då, liksom justitieråd på svenska då, alltså justitierådet Michael Gableman då. Som gjorde en utredning på det här åt Robin Voss då. Som inte hade alls något syfte med att det här skulle bli något uträtt eller så. Mm. Ja, det där var ju konstig grej alltså. Det verkar hända någonting i den ändan. Det verkar hända någonting i den ändan. Men vi kommer tillbaka till det igen också. Ja, och regeringen tillsätter en batterisamordnare. Ja, vad ska vi säga? De senaste åren har skett en rad större förändringar av batteritillverkningen i Sverige. Först ut var Northvolt med sin fabrik i Skellefteå, men även Scania och Volvo-koncernen har lanserat batterisatsningar. Den gröna omställningen som svenska fordonsindustrin står för är omfattande och komplex och måste ske i mycket snabb takt. Elektrifieringen är avgörande för att minska utsläppen, säger näringsminister Carl Petter Thorwaldsson. Ja, vad ska vi säga om Carl Petter alltså? Det ser han på en pressträff. Regeringen tillsätter därför en batterisamordnare som ska koordinera de olika satsningarna. Främst handlar det om att identifiera utmaningar och hinder. Två utmaningar är enligt Carl Petter Thorwaldsson tillgången till fossilfri el och tillståndsprövningar som måste gå snabbt. Ja, det är liksom kolla det då. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen.
Men det är klart att det handlar om optiken. Det handlar om att ge en bild. Det handlar om att människor ska få klart för sig. Och får man inte klart, han ser lite listig ut där, kolla också dessutom. Ja, ja faktiskt speciellt alltså. Han ser hungrig ut i alla fall. Eller det gör han, ser mätt ut, gör han, men ändå alltså. Ja, sådär. Och ekonomerna anser att i de här ekonomiska sammanhangen då att Stefan Ingves är en usel gambler alltså. Och han anses av ekonomer då sitta med en svag pokerhand mot inflationen, skriver Svenska Dagbladet då. Vi kommer tillbaka till den artikeln ur Svenskan sen. För Riksbanken med den avgående riksbankschefen Stefan Ingves som efterträds av Finansinspektionens generaldirektör. Det är han fantastiska tidigare generaldirektören för Finansinspektionen alltså. Erik Thedéen, det årsskiftet, det gäller att övertyga befolkningen om att räntehöjningar kan tämja inflationen. Eller vad fan snackar de om alltså? Hur höjer man det? Hur får man mindre inflöde av pengar då? Teorin är att bankerna lånar ut mindre pengar då om, men det är ju inte de som sätter sin ut, eller centralbank som sätter deras utlåningsränta, och pengarna skapas ju i det ögonblick någon tar ett lån. Det har ju inte med någon centralbank att göra. Där sker ju en clearing efteråt, men då tar ju summorna ut varandra så mycket så att det gills liksom inte riktigt den. Alltså själva kreditprocessen börjar i banken, inte i Riksbanken liksom. Det är tvärtom. Det börjar längst ut. Ja, och sen sys det ihop för att ge trovärdighet inåt. Och låtsas som att det börjar inåt och sen går utåt. Så är det ju inte. Det är tvärtom. Men det här är liksom, det är lite för abstrakt här och så. Mm. För många fortfarande. Och ja, vad ska vi säga? Det där är ju en svag pokerhand mot inflationen. Vad fan? Pokerhand alltså? Jag menar, det är väl omständigheter i sak, fakta i målet liksom, som ska behandlas då, anföras som argument. Ja, men svag pokerhand, det är bluff alltså. Nej, men vad fint. Vad säger Ingves själv? Schaman, estradör. Jaha, han är i förtroendebranschen. Eller förtroendeskaparbranschen. Ja, det låter ju seriöst, det måste man ju säga. Vad kan gå fel där? Jag tror ingenting kan gå fel faktiskt. Det är helt otroligt bra helt enkelt. Och på tal om när privata aktörer har monopol på kraftförsörjningen så blir det som det blir, va? Och i England har ju folk börjat tröttna lite grann på det här med det här kostar mycket pengar alltså. Så ja, nu börjar folk sno elen liksom istället, koppla upp sig sådär. Och det är väl inte skitsvårt att följa sladdarna så att säga, om man ska ledningarna, om man ska så alltså. Men ja, det där är ju lite eljest. Mm. Och hur fan ska det gå i Indien då egentligen? Kommer människor längs älvarna? Det är kraftverk var, ja, med ett par kilometers mellanrum alltså. Mm. De kommer att acceptera stilla att de ska vara strömlösa. De som jobbar där också dessutom. Det kommer ju inte att hända liksom. Det kommer ju ändå så kommer hända då att kraftbolagen kommer bli av med anläggningarna. Punkt jävla slut alltså. Det går en smärtgräns någonstans. Det är bara så. Mm. Nu tror inte jag att det kommer gå så långt, därför att jag tror att den här verksamheten med de här små modulära reaktorerna kommer att visa sig ha pågått bra mycket längre och definitivt ha varit i säck väldigt lång tid innan det kommer i påse nu. Och ja, när Stjärnan skriver om Marviken i positiva ordalag som en möjlig plats för etableringen av en sån här SMR-anläggning, ja, då är det som det är alltså. Mm. Det är ju liksom fantastiskt. Stjärnan, han är ju som hemmabana det här. Fast nu ska vi inte kanske tro att det ska vara liksom de här riktiga markägarna som Stjärnan har arrangerat. Så det får nog bli något annat helt enkelt. Så. Ungefär som med Kolmården. Det har blivit lite nedläggning av vargverksamheten och delfinverksamheten. Men berg- och dalbanan står ju förvisso kvar alltså. Mm. Den gör ju det. Och vi var ju på Stjärnan om det här för många år sedan då i de här sammanhangen. Och vi kan liksom inte föreställa oss att han har gjort det här särskilt frivilligt. Det känns inte som hans grej riktigt. Faktiskt. Det gör inte det. Nej. Och
I England har man nu mottagit då 3600 rapporter om oärlig användning av elektricitet alltså. Och ja, en ökning med 13% jämfört med föregående år, den högsta nivån sedan registreringarna började 2013 alltså. Och folk tröttnar på det här alltså. De tröttnar på det här. Och det är naturligtvis, blir de ännu tröttare alldeles snart när priserna går upp ännu mera. Givetvis alltså. Och möjligen är det så att det finns en tanke med det. Möjligen så finns det en tanke bakom det här. Möjligen handlar inte det här om länder mot varandra. Möjligen handlar det här om länders befolkningar mot den djupa staten inom det egna landet, koordinerat med andra länders insatser mot sina egna djupa staten-element. För att nå de här globala synergieffekterna i kampen mot den djupa staten. Det kan vara så alltså. Ni ska inte utesluta det ännu. Det kommer kanske eventuellt att visa sig rent utav alldeles snart alltså. Ja, och sen har vi ju skatten då i det här och moms och alla de här grejerna på energin alltså. Det där verkar vara rena lekstugan faktiskt. Och det här med inflationen, det är ju en trist historia kort sagt alltså. Det är mycket, det är fluffig ekonomiprosa helt enkelt. Det håller inte streck för en enda eftertanke i sin logiska konsekvensanalys. Nej, det gör det inte. Ja. Och då vill man ju skyffla ut mer pengar då istället. Och man undrar ju lite vänligt hur de ens kan tro att de ska tro på det där skiten. Det är inte så att de tänker driftsätta likviditet på det viset bara för att folk inte ska... För det saknas ju pengar. Hur ska de få ut de här pengarna annars? Man måste ju hålla uppe konsumtionen, annars så skiter det sig helt enkelt. Ryssland har idéer om att skapa militärbas i Serbien nu till exempel. Ja, vad konstigt. Det är oväntat. Det är ju oväntat alltså. Det kunde man ju aldrig ha tänkt så skulle komma ens. Nej. Och Serbien är ett vänligt land och Belgrad är i grunden emot antiryska sanktioner. Det finns vissa element där naturligtvis då från djupa staten. De är inte riktigt emot sanktioner mot Ryssland. Med samma entusiasm i alla fall, ska vi väl säga då. Och Moskva och Belgrad fortsätter att framgångsrikt bedriva militärtekniskt samarbete. Ja. Men det är ju naturligtvis ett problem det där. Och hur kan det bli så där infiltrerat? Ja, det beror ju på att det finns element av egennytta i en för stor utsträckning. För att det här ska bli hållbart eller långsiktigt hållbart för samhällsutvecklingen. Annars hade det inte fungerat överhuvudtaget. Och det är liksom inte mycket att diskutera om den saken. Jaha, EU-experter då, de svenska gränskontrollerna är olagliga och det är ju fantastiskt. Och många av de här ämnena nu har vi ju tjatat ut och in och fram och bak och upp och ner och hit och dit va. Och det här är ju, börjar ju bli svårt att sätta ord nu på det här på fler sätt än vad vi redan har gjort. Men vi får ju hålla i alltså sådär och så får vi väl satsa ännu lite mer på så att säga marschen framåt i det här så att säga. Vad som kommer, varför kommer det och vad måste ske då och vad ska vi göra, hur borde vi tänka egentligen för att då nå en långsiktigt hållbar samhällsutveckling där individen är utgångspunkt för samhället alltså. För det är bara om individen utvecklas som samhället kan utvecklas så. Och det vet jag att jag sagt en gång förut alltså. Så, men jag säger det igen alltså, för det är lite viktigt. Ja, de svenska gränskontrollerna mot Danmark är olagliga hur som helst och Sverige kommer att behöva betala skadestånd om individer och företag går till domstol. Det säger experter på EU-rätt till Dagens Nyheter. Schengensamarbetet är en av de synligaste och populäraste konsekvenserna av EU-medlemskapet. Människor kan resa fritt över landsgränser utan att behöva visa pass eller köa till poliskontroller. Reglerna som styr Schengensamarbetet är glasklara. Länderna får inte ha systematiska kontroller vid de inre gränserna. Däremot får de tillfälligt införa kontroller som längst 6 månader då. Om det finns ett allvarligt hot mot landet, till exempel införde Sverige och Norge under några dagar gränskontroller efter terrorråden i Oslo och Utøya 2011.
Det där med Utöja har vi inte sett det sista av, kan vi väl tillägga i den delen. Och sen får ni fundera lite på det. Men det var i alla fall Statoil som fick lite diesel och konstgödsel på en lastbil eller i en skåpbil. Men sedan flyktingkrisen 2015 har Europas gränser återuppstått i flera länder, däribland Sverige, Tyskland, Frankrike och Österrike, har det som tidigare varit undantag blivit en regel då. Och det var ju inte så populärt. Alltså, häromåret prövades lagligheten i Österrikes gränskontroller. En man reste från Slovenien till Österrike och vägrade visa legitimation vid gränsen och fick böter på motsvarande 380 kronor. Han tog fallet till Österrikes domstol som sin tur skickade frågan till EU-domstolen i Luxemburg. Så som nationella domstolar gör när de behöver hjälp att tolka EU-rätten. Så det här med länders självbestämmande i den delen, det har kommit lite på skam då. Det är möjligtvis så att det finns en optisk mening bakom det. Ett syfte att folk ska se det här alltså. Då spelar det ju alltså ingen roll vad man stiftar för lagar och vad man bestämmer. Den lagstiftande församlingen är ju tandlös i den meningen. Och dessutom har regeringen i Sverige tillskansats abolitionsrätten. Det blir bara bättre alltså. Bara bättre. Att Robert O'Brien sa att det handlar om svenska rättssystemet, det kan man fan se som århundradets understatement, helt enkelt. Mm. Och våra kära jurister, de har ju skrikit, de har ju verkligen slagits på barrikaderna för att komma till rätta med de här avarterna till moraliska företräden vi ser. Det är ju helt otroligt alltså. Fantastiska människor. Eller är det som Donald Trump säger? Det finns inga advokater som säger nej till pengar och berömmelser. Jag menar, man kan väl inte... Är det liksom... Ja, vad ska man säga? Tecken på självskattningen. Alltså, vad har de människorna för självkänsla egentligen i så fall? Jag menar, det är de sämst skickade om det är så. Det är ju bara det. Jag menar, man får ju hoppas liksom att man får acceptera att landet ska på lag byggas. Men all den stund man upptäcker att de här som skriver lagarna har ju faktiskt... De har varit korrumperade. De har haft andra syften. Jag menar, då måste man acceptera det. Man får inte liksom bara, men då har vi bara de här lagarna. Men då får man bryta mot de där lagarna. Om det är så, jag uppmanar inte till det nu. Det är inte det jag säger. Men man måste faktiskt se saker för vad det är. Och sätta det ur ett tillräckligt stort perspektiv. För att få en tillräckligt rättvisande beskrivning av verkligheten. Det är bara så. Det är inget annat. I slutet av april i år kom EU-domstolens utslag. Österrikes gränskontroll stred mot EU-rätten då. EU-länderna får visserligen ha tillfälliga gränskontroller i 6 månader åt gången, men för varje gång krävs en ny bedömning och ett nytt allvarligt hot som skäl för beslutet. Poängen med tillfälliga kontroller är att landet ska få ett halvår på sig att lösa det specifika problem som gett upphov till behovet av gränskontroller. Och man får nästan misstänka att i bakändan på det här, eller liksom som en ohelig ande eller osalig ande kanske rent ut sagt, eller av, där finns då Europas förenta stater som någon jävla variant i det här. Alltså, kan det vara så också? Mm. Det här CIA-projektet i EU där, är det, skulle det kunna vara det, de här bröderna Dahl där. Kan de ha något mer att göra? Känner de någon svensk, någon som familj med intressen i den här typen av hanteringar? Ja, som sagt, ni kan ju titta på de här olika föreläsningarna vi har haft i de här sammanhangen, och ni kommer ju hitta allt det här. Det är ju liksom förklarat på alla ledder och några till, helt enkelt. Mm. Ja, den sammanlagda terrorhotnivån i Sverige är fortfarande förhöjd. Det finns också betydande brister i kontrollen av Schengenområdets yttre gräns. De kontroller som ska göras... ursäkta. Sker inte i tillräcklig omfattning eller på ett adekvat sätt. Många reser in i Schengenområdet och stannar inte heller i ankomstlandet. De rör sig relativt obehindrat vidare till andra medlemsstater, lyder regeringens beslut. Mm-hmm. Den svenska regeringen är inte ensam om att ignorera EU-domen. Sedan i april har också Norge, Danmark, Frankrike och Tyskland och Österrike förlängt sina tillfälliga gränskontroller. Alltså, ja,
Mannen som fick böterna när han vägrade legitimera sig mellan Slovenien och Österrike var Stefan Salomon. Forskare i EU-rätt vid Amsterdams universitet. Han ville helt enkelt pröva lagligheten i gränskontrollerna. Ja, det är helt klart att Sverige bryter mot EU-rätten, säger den här Stefan Salomon då. Ja, EU-domstolen är väldigt tydlig med det här alltså. De svenska gränskontrollerna är i strid med EU-lagen alltså. Det blir staten ansvarig för alla kostnader som uppstår. Han är säker på att de fallen kommer att vinna i rätten, säger han. Alltså, i klartext, den tid och de pengar som passkontroller eller nekad inresa kostar går att översätta i skadeståndskrav alltså. Och EU-rätten har företräde framför svensk lag. Jag vet inte hur mycket väckarklocka det behövs alltså. Jag menar, det spelar en roll om man väljer här då, om borde man inte förstå nu att det här är inte så bra. Det borde vara bort. Ja, sådär. Ja, det är ju som det är alltså. Och den ansvarige ministern, justitieminister Morgan Johansson, har inte velat ställa upp på en intervju med DN trots upprepade förfrågningar under flera veckor alltså. Och de här tillfälliga gränskontrollerna har alltså förlängts var sjätte månad alltså. Regeringen anför dels migration, dels terrorhot som skäl mellan 2018 och 2022, använder samma formulering ordagrant i varje beslut också. Det är ju fantastiskt det här alltså. Mm. Ja, men folk, de ser inte det här. De är inte intresserade. De är intresserade av sina tv-program, sin soffa, sina chips och det här. Är det bra eller? Är det hållbart? Nej, det är det inte. Kommer det bli en förändring? Ja, det kommer det. Ja. Viktigt meddelande till allmänheten alltså. Ja, kan man säga. Det kan man säga. Att det är. Mm. Men man får ta det här i delar som sagt. Till syvende och sist är det en fråga om rättsstaten. Sverige, Tyskland, Österrike och Frankrike säger med rätta att Ungerns och Polens regeringar måste följa EU-rätten. Men själva gör de inte det. Det är EU-kommissionen som granskar att lättnaderna följer gemensamt överkomna lagar. I sista hand kan kommissionen dra ett land till EU-domstolen. Men när det gäller gränskontrollerna har kommissionen förhållit sig passiv. Ländernas migrationspolitik är en alltför känslig fråga alltså. Ja, det är väl konstigt alltså. Ja, tokigt det här alltså. Och det här med Schengen alltså, det är också speciellt alltså. Mm. Hur är det med smuggling och sådär? Gynnas det av det här eller? Mm. Inre marknaden, en fin grej. Mm. Jag vet inte. Utöver EU-länderna är också Norge, Island, Schweiz, Liechtenstein med i Schengen. Kom igen nu för helvete. Jag vet att ni kommer igen, det är ingen fara, det är lugnt alltså. Sådär. Och som sagt, att gapa om svexit hit och dit är ju liksom lite populistiskt sådär, men det räcker inte va. Man måste ta ett helhetsgrepp på det här, göra en sak sådär, det går inte alltså. Den djupa staten är inte verksam bara på en spelplan alltså, det är mängden spelplaner, mångfacetteringen alltså, som är det stora problemet. Och har man ingen idé om hur man ska angripa det där ur många olika perspektiv samfällt för att nå synergieffekterna som man behöver, då får man nog vänta, då ska man nog helst vänta och prata också lite grann sådär. Mm. Och det är just det här med koordinationen, den är ju inte så jättepopulär, för det vadå, skulle världsledare liksom så här, skulle de komma på då liksom att samarbeta och koordinera mot det här? Och dessutom verkar det som vi sitter på totalt fel sida av ekvationen. I den meningen. Mm. Vi blir liksom ett stort jävla minustecken helt enkelt. I den här kalkylen. Mm. Ja. Det är som det är, och det handlar om det svenska rättssystemet. Och många tycker att det här är bedrövligt. Det är det. Och dagens juridik ska ju vara då en, ja, vad ska jag kalla, en kanal för juridiska spörsmål. Men det håller ju på att bli någonting annat av det där nu. Faktiskt. Märkligt det där.
Konstigt, rent ut sagt alltså. Drygt hälften av svenskarna tror på fallande bostadspriser. Men vem säger det och hur vet man det? Hur har man mätt det här? Och de här statistiska instituten eller verksamheterna. Jag skrev en artikel för, vad fan hette det nu då? Det var TV4 i alla fall. Och han Niklas Svensson där, som frågade om jag kunde göra det. Och då handlar det om de här opinionsmätningsinstituten. Alltså det, opinionsbildningsmätningsinstituten brukar man ju säga då direkt sådär. Men i alla fall, och hur de här demoskop och de här. Och hur de här ägarstrukturerna, och ett förvånande litet antal ägare. Det fanns flera stycken som satt i flera av de här också. Mm. Och risken att de var så att säga hyfsat målsökande det, i förhållande till uppdragsgivarens önskemål, föreligga vissa risker för det alltså, milt sagt. Sådär. Ja, men med tiden så insåg de då att jag bara höll på sådär, så då var de inte så intresserade längre av det. Då skulle jag mera vara tyst. Sådär. Mm. Ja, som sagt, de tror vad de tror helt enkelt, och det lär visa sig. Och Dagens Juridik, de pratade till exempel om det här mergers and acquisitions, då, alltså fusioner och förvärv alltså. Så. Och det är nedgång på det där i Sverige och globalt. Alltså med andra ord kan man säga så här att globaliseringen går sin sotdöd till mötes. Vad konstigt alltså. Det räcker inte med lite stillsam patriotism i den delen. Eller i den meningen. Det kommer inte fungera. Nej, det är uppenbart helt enkelt. Ja, sådär. Jaha, och det här med Vladimir Putins strategiska snilla, alltså det där är ju en trist historia. Putin har nämligen en vinterplan nu, skriver Expressen, och Europa ska stå på knä och ha ekonomikaos alltså. Och jag vet inte varför han inte fattar det där någon gång, liksom att om man nu ska tolka Expressen, Expressens ord till sitt nominella värde då kan vi ju uttrycka det som. Men det är ju meningen att vi inte ska det. Det måste ju alla förstå. Va? Expressen är då strategisk samarbetspartner till CNN då, ska man säga också. Och Europa förbereder sig på en tuff vinter och strypta gasleveranser från Ryssland hotar att leda till ransonering av energi när kylan slår till. Flyktingströmmar orsakade av livsmedelsbrist sätter press på EUs medlemsstater. Hushållen pressas av höga elpriser, sänkta reallöner och stigande boräntor. Ja, sådär. Allt rimmar väl med Vladimir Putins plan på att tvinga sina motståndare till eftergifter. Det menar flera internationella bedömare. På energisidan har det mörknat sedan kriget bröt ut, säger Håkan Frisén, prognoschef på inget mindre än SEB alltså. Mm. Det börjar bli lite övertydligt. Folk måste faktiskt se det nu. Hellre förr än senare alltså. Ja, och batterisamordnare, det är naturligtvis, han ska bidra till nyetableringar också. Och jag vet inte fan alltså om Karl Petter är en bra människa för det här. Det är han ju givetvis inte, men han kanske är en bra människa på så vis att det blir ganska tydligt att han är en dålig människa. Det kan man ju säga i alla fall. Och då fyller han ju sin roll. Då vaknar folk. De kommer se det här, de kommer bli förbannade. Mm. Och det får väl vara vackert så länge då. Sådär. Jaha, när Kina bestämmer sig för att ta Taiwan med våld kommer man att sikta på att göra det i en blixtsnabb 48 timmars offensiv som västvärlden inte hinner svara, säger diplomatiska källor till The Telegraph. Alltså. Och redan där kan man ju då säga att enandet av Taiwan med fastlandet är en del av president Xi Jinpings strategi att föryngra den kinesiska nationen till 2050. Och Peking ansågs tidigare förbereda sig för en väpnad återförening någon gång under de kommande 5-10 åren. Men nu antar ett antal västerländska regeringar att en militäroffensiv kommer att ske mycket tidigare, vilket Xi har lärt sig av Rysslands specialoperation i Ukraina.
Jaha, som inte alls har med ja, biokemlabb och alla möjliga olika mindre moraliska verksamheter som har bedrivits i det här landet. Det har ingenting med det att göra. Nej, nej. Mm. Och dessutom är ju då, ja, det finns ju klara belägg för att Ukraina faktiskt är ett land i den meningen, speciellt alltså registrerat hos FN och allting då som det är. Eller kanske inte så, nej. Ja, jag vet ju inte. Ja, det här är ju någonting som, ja, vi får väl se helt enkelt. Och ja, vi har ju koreanska, eller ja, koreanska halvön där då, Koreakriget och de här grejerna. Mm. Uppkomsten till det kalla kriget. Fast det finns föreläsning om det här. Mm. Ja, man behövde ju ha den här bomben i Japan, eller bomberna i Japan för det alltså. Mm. Det där är speciellt. Jaha, och Kina talar om varför man tror att man skickade Nancy Pelosi. Alltså, det handlar ju om att man kör en strategisk plan i det här alltså. Och varför gjorde man sådär för? Mm. Varför gjorde man sådär? Man skulle säga så här, man skulle kunna säga så här att det börjar stå allt mer klart att den djupa staten är långt mindre rörlig manöver än vad man har trott alltså. Det tränger om handlingsfriheten helt enkelt än vad man tänkte från första början i väldigt många avseenden alltså. Det är helt säkert och ja. Man skulle kunna se det här som strategiskt planerat rakt av alltså och väl koordinerat dessutom. Och ja, det här med västerländska sanktioner till exempel, och det är lite omvända bud då i de här sammanhangen. För detta Wall Street-analytiker, om vi då jämför med Calmfors då, så, som måste hålla på här hemma då och påta i rabatterna, så, eller ankdammen här. En före detta åsiktsanalytiker säger att den ryska ekonomin görs självförsörjande, ve och fasa alltså. Det ekonomiska kriget som väst utlöste mot Ryssland har slagit tillbaka och kan ge landet mycket gott. Tidigare har Wall Street-finansmannen Michael Hudson sagt till det tyska nyhetsmediet Junge Welt alltså. Dessa sanktioner är stora för Ryssland. Alla länder som hotas av en amerikansk sanktion tvingas bli självförsörjande, sa Hudson i en intervju som publiceras på lördagen. Han sa att sanktioner effektivt har drivit Ryssland mot importsubstitution. Det är precis samma term alltså som Calmfors använder. Är det en tillfällighet? Verkligen. Vem är det som är vad i det här? Mm. Man säger uppenbarligen tvärt emot varandra. Fast ändå samma sak. Ja, det är ju konstigt alltså. Jaha, och han sa att sanktioner effektivt har drivit Ryssland mot importsubstitution alltså. Och landet är på väg att bli helt fritt från beroende av västerländska varor. Istället för att importera tyska bilar vänder sig Ryssland till Kina alltså. För att utveckla sin egen bilindustri. Ryssland går nog mycket snabbt för att ersätta sitt beroende av väst för att tillverka varor. Tillverkad varor med sin egen inhemska produktion. Det enda de inte kan producera är Walt Disney-filmer och italienska handväskor, sa ekonomerna och tillade att även om Ryssland sannolikt inte kommer att kunna massproducera några av de lyxartiklar de brukade importera, så kommer dess ekonomi till stor del att bli självständig och tillräcklig. Hudson noterar också att sanktioner, samtidigt som de syftar till att minska Rysslands vinster från energiexport, istället förde ytterligare intäkter till den ryska statsbudgeten. Ryssland är stora förmånstagaren av Tysklands energiembargoplaner. Ju mindre gas Ryssland säljer, desto mer pengar tjänar de, sa han, och syftar på de stigande energipriserna som växer i samband med nedgången i Rysslands export alltså. Ja, sanktioner mot den ryska ekonomin har inte heller lyckats destabilisera den nationella valutan rubeln, har påskyndat dedollariseringsprocessen istället. Fantastiskt det där. Mm. Redan före kriget i Ukraina gjordes ansträngningar för att dedollarisera ännu. Mm. Pågår alltså.
Ingen förväntade sig att processen skulle starta så snabbt, men ja, Washington har fryst alla konton i dollar och euro, så Ryssland var tvungna att ta sig ur dollarsystemet. Och det fattade de aldrig då på den djupa statens sida att det skulle bli så. Eller så gjorde de ju det. Ja, man vet ju inte riktigt alltså. Ja, och detta är vad som hjälpte den ryska rubeln. Avsikten bakom de västerländska sanktionerna var att kollapsa rubeln för att göra rysk import dyrare. Ja, det blev lite fel det där. Här kunde man inte räkna ut det heller. Som vanligt, inte så mycket man kan räkna ut när det kommer mellan skål och vägg alltså, eller hammar och städer. Det verkar bli mest felräkningar helt enkelt. Istället kontra den ryska regeringen och beslutade, om inte vi får betalt i euro och dollar för olja, gas, titan, aluminium, kommer västvärlden att få betala i rubeln. Och så rubeln ökade i värde. Det är rimligt att säga att väst just har skjutit sig själv i foten. Men vad konstigt. Det kunde man inte heller räkna ut. Och om man dessutom har koordinerat det där mellan Donald Trump, Vladimir Putin, Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan och så vidare. Iranierna. Mm. Men då är det väldigt konstigt. Ja, Kim Jong-un. För all del, för all del. Ja. Hudson noterade dock att den största förmånstagaren av Ryssland som har varit lastad med sanktioner är Washington alltså. Mm. Detta beror på att Europa, som är starkt beroende av rysk energi, står inför samtidiga energi- och livsmedelskriser, vilket gör att de inte har någon förmåga att uppmärksamma andra frågor. I grunden bryr sig inte Washington om Ryssland vinner kriget i Ukraina, eftersom USA lyckats eliminera sin konkurrens i Europa, särskilt Tyskland. Jaha. Ja. Kanske Europa skulle förstå att det är länderna som gäller. Mm. Inte överstatlighet. Nej. Nej, så. Ja, men det tar väl så småningom fäste för det i alla fall. Men som sagt, det tar lite tid. Så är det ju. Jaha. Och Sverige ska då förbereda ukrainare för militärtjänst, alltså man ska hålla någon jävla GMU-utbildning där, grundläggande militärutbildning då för då ukrainska, jag vet inte vad liksom, men den där, ja vad ska jag säga, är det legoknäktskola då vi snackar om här, eller vad är det för någonting? Jag vet inte faktiskt. Men som sagt, det här med mer avancerade system och såna här grejer och ja, det här med handhavandet av sånt. Och det är ju som det är alltså. Det är det ju. Mm. Och det diskar man inte av på en kafferast. Sådär, det är bara så. Och som sagt, vi får väl hoppas att de lyckas genuscertifiera de här militära GMU-utbildningarna alltså. De kanske kan ha en pride-mössa på sig också. Ja, var inte hon tantan där? Va? Eller var det säkerhetspolistanterna? Mm. Nej, det var hon. Hon var väl där, va? Mustkärringen. Mm. Ja, jämlik som fan i alla fall. Det är bra. Det är bra. Ja, och det här med vad man pysslar med när man gör sanktioner mot Taiwan då, när det gäller halvledarkomponenter. Vad det ställer till med i förlängningen. Mm. Hur man hamnar i förhållande till USA. Man kan man rent av bli terroristklassad. Hur fan är det där med Panda Electronics? Det var väl en stund sedan ändå, var det inte det? Men jag tror det. Jag kanske minns fel. Hade inte de ett samägt bolag på något vis med Kinesiska kommunistiska partiet och Ericsson? Är det verkligen okej för USA i det här läget? Hur fan är det med Joe Bidens samröre med Kina? Hade inte Hunter Biden någon 1,5 miljard dollar där som han i något sammanhang? Var det inte så? Mm, jag vet inte. Var en energiaffär där också? Va? Var det inte det? Ja, jag vet inte fan. Alltså det är konstigt. Mm. Det är lustigt. Ja, ja. Det är krympflation, höll vi på att säga, med organiserade brottsgrupper i EU i alla fall. Och 70% av de västerländska vapnen som skickas till Ukraina når inte några trupper alltså.
Jaha. Och rapporterna som kommer nu, de tyder på att USA verkar upprepa misstagen i Afghanistan, Irak och Syrien. Ja, är det så alltså? Mm. Men de kanske har på något vis beväpnat och finansierat miliser också kanske, jag vet inte. Men nej, det skulle i alla fall inte Sverige blanda sig i, det är helt säkert alltså. Ja, med USAs allierade lovandes att man ska nå oöverträffade nivåer av militärt stöd till Ukraina, antydde en färsk CBS News-rapport att det endast omkring 30% då av de vapen som skickas av väst som faktiskt når fram till frontlinjerna. Rapporten kompletterar pågående rykten om slöseri, korruption och vinstjakt på svarta marknaden. Men vad hemskt. Inte där också. Det är precis som det går ut på att visa det hela tiden. Kan det vara så jävla dumt alltså? Men det... jag vet inte alltså. Jag vet inte, jag har ingen aning. Jävligt konstigt alltså. USA har godkänt mer än 54 miljarder dollar i ekonomiskt och militärt bistånd till Ukraina sedan februari. Medan Storbritannien har åtagit sig nästan 3 miljarder dollar enbart i militärt bistånd. Och EU har spenderat ytterligare 2,5 miljarder dollar på vapen till Kiev. Ett helt spektrum av utrustning från gevär, granater till PV-missiler och gud vet vad. Alltså raketsystem har lämnat västvärldens vapenförråd till Ukraina. De flesta... åkte in i landet via Polen. Alltså allt detta går sällan smidigt, avslöjade CBS News den här veckan. Alltså, allt det här går över gränsen och så händer något. Ungefär som att 30% av det når sin slutdestination, berättade Jonas Öman, tror han heter då, eller Oman. Ja, grundaren av en Litauen-baserad organisation som levererar till den ukrainska militären till det amerikanska nätverket då. Oman eller Öman sa att få vapnen till trupperna innebär att navigera i ett komplext nätverk av maktherrar, oligarker och politiska aktörer. Det finns egentligen ingen information om var de är på väg överhuvudtaget, sa Donatella Rovera, senior krisrådgivare på Amnesty International till CBS. Det som är verkligen oroande är att vissa länder som skickar vapen inte verkar tro att det är deras ansvar att införa en mycket robust tillsynsmekanism i det här. Tänk att de glömmer det då. Men hur var det där egentligen med de här pansarskotten till exempel då? Ja, om man inte ska ha liksom ett jävla gangsterliv på hemmaplan, då ska man inte ha så mycket sånt där liggande i gamla mobblader och skit alltså. Men det är inte i kasuner heller för övrigt, för det är inte så svårt att ta sig in i dem om behov föreligger och tillräckligt kompetent personal finns att tillgå liksom. Mm. Ja, det där är liksom som det är. Ja. Ukraina insisterar på att de spårar varje vapen som korsar dess gränser med Yuri Sak, rådgivare till försvarsministern Alexei Resnikov, som sa till Financial Times förra månaden att rapporter om motsatser kan vara en del av Rysslands informationskrig för att avskräcka internationella partners från att förse Ukraina med vapen. Man kan ju också se det så här att det pågår en ganska så utbredd demilitarisering av de här givarländerna. Mm. Det skulle man kunna säga. Mm. Och ja, hur är det egentligen med nyanskaffningsförmågan i de här sammanhangen? Är den bra den? Det är bara att ringa på Investor eller ja, försvarskoncernerna. Så är det klart. Ja, men då vet vi då. Vissa tjänstemän i väst har slagit på varningsklockorna ordentligt. En amerikansk underrättelsetjänst sa till CNN i april att Washington har nästan noll aning om vad som händer med de här vapnen och beskrev transporterna som att de faller ner i ett stort svart hål när de väl kommer in i Ukraina. Kanadensiska källor sa förra månaden att de har ingen aning om var deras vapenleveranser faktiskt hamnar. Jaha, jag tappert. Men det här är inget riggat spel, eller? Nej. Det är ju märkligt, alltså. Man skulle kunna tro det, alltså. Det ser visserligen ut som en anka, låter som en anka, går som en anka. Smakar till och med som en anka. När man äter upp den. Ja, i lagom stora delar. Mm. Men det är jävlar ingen anka, alltså. Det är en späckhuggare. Mm. Eller kanske inte. Jag vet inte.
Ja. Europol har hävdat att en del av de här vapnen hamnat i händerna på organiserade brottsgrupper via Fasa i EU. Ja, medan den ryska regeringen har varnat för att de dyker upp i Mellanöstern. En undersökning av RT då i juni fann online-marknadsplatser där sofistikerad västerländsk hårdvara som Javelin och Enlo antitanksystem eller Phoenix Ghost och Switchblade explosiva drönare såldes ja, för då ören på kronan alltså. Jättebilligt och bra. Vad konstigt. Tänk att det finns så korrumperade människor i Ukraina. Så om de får fingrarna på de där vapnen så säljer de dem direkt på svarta marknaden. Det måste nästan vara billigare för ryssarna då. Alltså rent krigsekonomiskt att bara köpa upp de där jävla vapnen liksom. Ja. Det går till och med lättare att muta de som tar emot vapnen så säljer de vapnen. Kan de ha tänkt så eller? Det skulle ju ingen kunna tänka på. Nej. Ja. I Washington är bägge partierna i kongressen ogillande till att uppmärksamma den här korruptionen. Då. Representanten Victoria Spartz, en ukrainafödd lagstiftare, då, har enligt uppgift blivit varnad av sina kollegor och Vita huset för att ha förslagit att kongressen bör upprätta en korrekt tillsyn över dess vapentransporter på grund av den påstådda korruptionen inom Vladimir Zelenskyjs regering, VOFASA alltså. Jag vet inte. Kan det ligga något i det här alltså? Om du tillhandahåller förnödenheter eller logistikpipeline måste det finnas någon organisation för det, eller hur? Anthony Milburn, en pensionerad amerikansk marinöverste, berättar för CBS. Alltså, om förmågan som du är villig att vara involverad i som stannar vid den ukrainska gränsen är överraskningen inte allt det här kommer inte dit det ska ta vägen. Överraskningen är att folk faktiskt förväntar sig det alltså. Jag vet inte om det här börjar bli löjligt nu eller? Det är inte i Sverige naturligtvis, men ändå. Ja. Liknande scenario har utspelats i världens krigszoner tidigare med förödande konsekvenser. Vi såg så många vapen komma 2003 i och med den USA-ledda invasionen av Irak, sa Rovira till CBS. Och sedan hände 2014 när ISIS tog över stora delar av landet, tog över stora lager av vapen som var avsedda för irakiska styrkor. På ett liknande sätt mötte amerikanska styrkor de invaderade när de invaderade Afghanistan. Möttes de då av ja, krigare som, eller ja, milispersonal som vars föregångare hade beväpnats av USA på 80-talet då, sådär. Och, ja. Och när USA slutligen drog sig tillbaka från Afghanistan 2021 lämnades talibanerna att utkräva kvarlämnad militär utrustning till ett värde av miljarder dollar alltså. Ja, vad ska vi säga? Det är succé alltså. Det kan inte bli bättre det här. Och så håller det på så här då. Och Mikael Podolyak, rådgivare till Ukrainas president Vladimir Zelensky, sa på söndagen att det inte finns några bevis för att vapen som kommit in i hans land saknas. Nej, för ingen vet ju hur mycket som har kommit in. Eller? Men alltså, ja, men ni förstår själva. Alltså. Ja. Ryssland försöker misskreditera Ukraina i de västerländska samhällenas ögon med anklagelser om svart marknad för vapen till han. I ett uppenbart försök att anklaga CBS och alla andra för att gå och ja, så att bära Moskvas bud i det här. Ja, jag vet inte. Det blir ju som det blir. Det ni förstår ju själva. Det är lite sådär halvlarvigt då. Sådär. Ja, och vad ska vi säga? Det västerländska NATO-guldet blev alltså till sand då. Och Ryssland slog ut då ja, 45 000 ton NATO-ammunition. Enligt ryska försvarsdepartementet. Jaha. Jaja. Den ryska militären slagit ut en depå i södra Ukraina som lagrar NATO-levererad ammunition, hävdar försvarsministeriet på söndagen. I Vosnesensk-området i Nikolajev-regionen har National som lagrat 45 000 ton ammunition nyligen levererats till den ukrainska väpnade styrkan av NATO-länder och förstörts. Alltså, ja, det här är ju rätt rejäla volymer alltså. Det är det ju. Och det kanske är lika väl det. Faktiskt. Det går som det ska helt enkelt av en anledning. Moskva har upprepade gånger varnat västvärlden för att skicka vapen till Kiev och sagt att det bara förlänger konflikten, ökar antalet offer och kommer resultera i långsiktiga konsekvenser. Och ja,
På tisdagen sa Zelensky att striden i Donbass var ett helvete och hävdade att Kievs militär förblev kraftigt på skjuten alltså. Och till och med så att säga, övermannade av Ryssland alltså. Han vädjade till USA och dess allierade om ännu fler vapen, särskilt HIMARS då, raketkastare då, eller ja, orglar då, då väljer du att kalla dem för. Ja, vad fan. Så, och så här håller det ju på liksom. Sådär. Jaha, och det här med våran våra val, våra röstlängder och såna här grejer. Nu kommer det fram att en tidigare bankanställd har skapat tre identiteter alltså. Och betalat ut pengar och haft så här. Vad fan, det känns som ett sätt man skulle kunna. Man gjorde det ihop med skattemyndigheten. För de sitter ihop med valmyndigheten. Mm. Då skulle man kunna både valfuska och få ut driftsätta pengar i realekonomin. Ah, ja. Man skulle kunna ha en massa sådana här fiktiva personer igång. Mm. Det är ingen risk att de har det. Jag har ingen aning. Alltså. Men bara så här rent... Ja, så att säga, man skulle kunna tänka sig teoretiskt i alla fall att det skulle kunna vara så. Det tror jag. Ja, men det kanske inte kan. Jag vet inte. Girig, skriver någon då. Ja, svensk skulle jag väl säga då. Och som sagt alltså, det här med Svenska Dagbladet och Stefan Ingves och hans räntebana och marker som insatser, och det är en pokerhand som är tämligen klen, skulle man väl kunna säga då alltså. Mm. Det får man nog fan anse alltså. Vad ska det bli av det här? Ja, som vi börjar med, det kan ju bara bli en sak alltså. Det här systemet är vad det är. Det är bara så. Och det här måste tas dit det ska på ett sätt som i alla fall inte skapar onödigt mycket friktion i form av mänskligt lidande och elände. Det är modellen alltså. Det gäller alltså att utveckla pedagogiken i den riktningen hela tiden. Ja, Riksbankens räntor har extremt liten effekt på det som driver inflationen. Ja, det finns en fara. Alltså jag vet inte ens om... Jag tänkte från början att jag skulle läsa lite och så såga lite det där hela tiden, men... Som sagt, det är ju inte där problemet ligger. Problemet är att det här systemet är skuldmättat. Och det finns ett tillväxtkrav. Och tillväxtkravet växer mot oändligheten. Och det på en ändlig planet. Men kom igen nu för fan. Man, det är inte så mycket att förstå i alla fall. Det klarar alla av, helt säkert. Jaha, elpriserna är svårt och dyrt att binda. Elpris värst i södra Sverige. Och som sagt, elprismarknaden. Pris på någonting som ännu inte är producerat alltså. Mm. Ja, det vet jag inte, det kan vara. Nu ska alla, ja, upp i soffan alltså. Det är bara att lämna soffjäveln helt enkelt. Nu är det pinnstol snart som gäller faktiskt. Mm. Och högervindar blåser bland unga och det ökar stödet för kärnkraft. Så de skiter i högervindar alltså som är kärnkraftstöd alltså. Och vänster är emot kärnkraft då, eller hur menar man här? Det är konstigt alltså. Ja. Högerpartierna lyfter fram kärnkraften och samtidigt blåser högervindar bland unga väljare. Oh. Det ligger bakom, enligt forskare ligger det här bakom. Det är bakom alltså. Det är det som gör det. Mm. Ja. Ja. Som sagt, det handlar om kärnkraft. Och
Massflykt av arbetskraft från Kina, svenska bolag förtegna i det här sammanhanget. Det pågår massutflyttning av internationell arbetskraft från Kina och Hongkong. Och det bekräftas av flera aktörer med kunskap om regionen. Svenska storbolag är förtegna och säger sig inte kännas vid trenden. Alla Kina-frågor är tyvärr känsliga nu för tiden. Företagen vinner inget på att prata om det här, säger Ludvig Nilsson, ordförande för Svenska Handelskammaren i Kina. Ludvig Nilsson... Ja, det måste vara en hedlig typ alltså. De kraftiga nedstängningarna i Kina och Hongkong har fått anställda att tröttna. Det uppger Linda Bradley som arbetar för Business Sweden i Hongkong och själv har kollegor som satt instängda i Shanghai i 2 månader under våren alltså. Och ja, det här är lite konstigt alltså. Fåtal svenskar som brutalt vis lägger sig i Kina sina angelägenheter, det har vi hört någon gång. Jag vet inte. Jag tror att det har något med det här att göra faktiskt. Min uppfattning är att Kina-bilden är ganska negativ i Sverige just nu alltså, vilket beror på flera faktorer, inte minst covid-hanteringen. Det har påverkat attraktiviteten, säger man från Business Swedens sida då alltså. Ja, som man kan väl säga att när det gäller Ericsson så säger man så här: vi har inte sett någon betydande inverkan på rekryteringsinsatser i Kina till följd av covid-19, uppger Eva Andersson på Ericssons pressavdelning. Huruvida bolaget har omlokaliserat personal på grund av nedstängningar, det vet hon faktiskt inte. Nej. Och H&M säger att vi avböjer medverkan i det här. Vad är det där för något egentligen? Är det liksom... Det kommer vi få. Ja. Kanske det. Det är som det ska vara bara. Ja. Ja, vad ska vi säga? Och så defaitisterna igen då. Vad ska vi säga om dem då? Men spar mödan bara alltså. Det är bara så alltså. Och som sagt, när Stjärnan börjar skriva i Norrköpings Tidningar och Göran Perssons gamla partisekreterare alltså. När han börjar skriva i Norrköpings Tidningar om det här med att han är intresserad av det med SMR-anläggningar alltså. Då vet vi. Och det här kommer samtidigt nu alltihop. Det är konstigt, det kan vara en slump. Ja, för det hade ju inte varit bra om man hade förstått den verkliga inbörden av kärnvapen och kärnkraft. Skulle allt bli jävligt annorlunda. Och vem vet, det här med CERN och den här partikelacceleratorn verkar också lite mystiskt. Det verkar ju utbliven dramatik. De kanske kan ta de här kasarmaffian i hand va? Kasar, det var väl han i Spindelmannen fanns en sån, det kan ni googla på. Ja. Han ska slå ihjäl allting. Ja. Jaha, det, vad ska vi säga, det fanns inga två Korea före 1953 alltså. Och det kan man väl säga, och det här med hur den här har konflikten uppstod och varför Stalin gjorde som han gjorde 47 när han fotade om hela kryptosystemet där alltså. Man kanske inte ville ha något kallt krig heller. Kan ju ha varit så. Och det tog ju inte riktigt fart förrän han var död. Och när dog han? Han dog 53. Okej. Ja. Men det var ju japanskt innan då. Och Japan fick ju utgöra då den här, ja, som sagt, Hirohito-familjen och deras serafimerordnar och det här och fördröja krigsslutet och från 44 till 45. Två Iran-bomber fälldes. Fanns det kanske redan vätebomber då? Så. Men det hade kanske klinga jävligt konstigt. Vadå väte? Vadå för jävla radioaktivitet? Dumheter, ja. Men det här med uranet och spjälkningar, det var ju också en jävla norrman inblandad i det där, var han, vad han nu hette. Birkeland kanske. Kanske det kanske. Ja.
det där är ju väldigt konstigt. Och vad man ska säga då, att ja, det hände ju mycket. Vi har ju beskrivit den här föreläsningen då. Inte framväxten av det kalla kriget för den senaste, men den tidigare där då, det här med Koreakriget och det. Och vad ska vi säga alltså? Att Stalin gick med på det här på det viset, det var också konstigt alltså. Faktiskt. Och ja, det här demilitariserade zonen. Det var två amerikanska arméöversta, Charles Bonesteel och Dean Rusk, föreslog skickligt en gräns som säkerställde att Seoul förblev på deras sida, och sovjeterna gick överraskande nog med på det här alltså. Och det markerar födelsen av Nord- och Sydkorea alltså. Ja, och 47 skulle FN övervaka valen i båda regionerna för att bilda en demokratisk valregering. Men på grund av bristande förtroende hände det här aldrig. Valet blockerades i norr av sovjeterna som stödde Kim Il-sung som chef för Demokratiska Folkrepubliken Korea, DPRK. Blockerades i söder av USA som stödde Syngman Rhee som ledare för Republiken Korea, ROK. Då. Ja, och DPRK såg en möjlighet att återta den södra regionen 53, men detta om inte gjordes av FN, främst USA. Striderna slutade så småningom i ett vapenstillestånd alltså. Och ja, det är ju konstigt alltså. Jag vet inte vad det här kan vara. Jo, jag vet ju det, och det jag önskar är att man sätter sig in lite mer. Det går att ta i stort sett vilket jävla ord eller någonting i det här som helst, och sen sätter man in det i sökrutan på bloggen. Och då finns det 1 miljon artiklar i de här sammanhangen. Och det är ju egentligen inte så mycket att be för. Och det är helt intellektuellt dött numera. Det är bara att folk inte orkar ta tag i det. Och ja, det finns på föreläsningar i det här. Så det är inte så mycket att be för heller. Det är bara klart egentligen. Och ja, den situationen som är, den är ju vad den är just nu. Och Kim Jong-un, ja, han gör vad han gör av en anledning. Så kan vi säga. Faktiskt. Och Indien då är ju en annan femma i det här. Och vi vet att Ericsson har varit där sedan i princip hela förra århundradet. Alltså hela 1900-talet. Och hur gjorde man när man delade upp Indien? Hur var kolonialiseringen genomförd och varför och så vidare och så vidare i det här? Hur såg det ut med familjen Gandhi till exempel och deras förehavanden i vapensammanhang? Vad hade Gandhi varit tidigare? Hade han varit i Sydafrika kanske möjligen? Kände han till någonting med hans Cecil Rhodes kanske möjligen? Sådär. Alltså, hur var han social... Ja, vad kan vi så kalla det för? Socialt sett. Men vem finansierar någon förresten? Ja, det där kanske man ska sätta sig in lite i. Och det är ju en fråga om Storbritanniens koloniala arv där nu. Och det är ganska bra att känna till just nu, ska jag säga. Faktiskt. Ja, och... det finns ju massor i det här naturligtvis. Donald Trump i USA, han reformerar det republikanska partiet. Han måste sanera det inifrån. Det har han hållit på med en bra stund naturligtvis. Och de har fått avslöja sig själva helt enkelt. De är dokumenterade för vad de har gjort. Var så säkra. Inget snack om den saken. Och ja, vi får väl... vad ska man säga, fnissa lite eller le lite grann. Amnesty beklagar upprördhet och ilska mot rapport. Ja, människorättsorganisation Amnesty International har bett om ursäkt för en upprördhet och ilska som orsakats av en rapport som anklagar Ukraina för att använda militär teknik som utsätter landets civila för ökad fara. Alltså, ja, jag vet inte, man har placerat folk här och var. När man hotar, vem är det som befinner sig i de här kärnkraftsanläggningarna som blir beskjutna, och vem är det som skjuter? Kanske folk ska fundera lite, någonting kan man väl tänka i alla fall, lite så, det kan ju vara bra. Och ja, det är inte okej att uppröra folk ens med sanningen alltså.
Och ja, det må ju vara som det är med den saken då, kan vi väl säga. Och fentanylet sprider sig. Och då är det ju trevligt med det här med fria gränser och såna här grejer. Det är praktiskt då för de som vill droga ner befolkningen. Jag tror att de gamla ostindiska kompanierna och de djupa staten känner till lite om den typen av verksamhet. Faktiskt bättre än någon annan på hela planeten. Jag skulle påstå att narkotikahanteringen utan den typen av statligt understöd är någonting som är tämligen dödsdömt helt enkelt. De skulle städa ur den här kriminaliteten på den här planeten på en vecka om de ambitionerna fanns så. Och det var möjligt än så länge. Alltså. Men det kommer snart tider då det är möjligt. Och det kommer bli en jävla skillnad helt enkelt. Ja, och som sagt, varför sitter ägarna för Sveriges Radio i en källarlokal tillsammans med Institutet för mediestudier? Den ska ni lyssna på. Det, ja, det där är Martin Stensö i sitt esse helt enkelt. Alltså. Det är ju så dumt som man tror inte det är sant. Alltså. Bra jobbat Martin. Och jaha, vi ska, och sen som sagt, försvarsindustrin säger då i Sverige då att snabba beslut krävs för att hjälpa Ukraina. Ja, och ja, det går inte att missa helt enkelt. Några stora lager finns inte, utan branschen jobbar med just in time just nu, alltså lag efter läge. Och ja, det är väl bara att köpa fler granatgevär och såna här grejer då. Så är det väl bara. Och ja, som sagt, även om man har skäl att oroa sig över den nationella sammanhållningen kommer USAs geopolitiska maktposition att vara det sista som försvinner. Och det må ju vara sant alltså faktiskt. Men meningen är ju inte att den här ordningen som vi befinner oss i nu fortfarande, även om vi kanske inte egentligen gör det, men som vi till synes befinner oss i nu, den ska alltså inte bestå. Det är meningen att den ska försvinna alltså. Ja, så det är ju liksom inte, det blir lite, säger ingenting då kan man säga. Egentligen, den där artikeln i Svenska Dagbladet. Ylva Nilsson i Expressen säger, håll ut Tyskland, Putin är punk alltså. Det kan man ju kanske, ja, som sagt, Expressen är ju vad det är. Och vi förde ett resonemang under gårdagen i det här kring läget i USA alltså. Och mer konkret då, alltså, vi belyser alltså var vi står när det gäller de rättsliga delarna av vad som kommer att spelas upp. Alltså, det är numera ganska enkelt att konstatera att det förekom omfattande valfusk under presidentvalet 2020. Det får man nästan säga, den här ja, högsta justitierådet, alltså där högsta domstolen för detta i USA till exempel. Alltså, det är ju ingen sån seriefigur som sitter och gissar massa saker hit och dit. Nej, men mycket talar för att den amerikanska militära underrättelsetjänsten hade vetskap om att det här skulle ske, alltså, men lät det hända, precis som jag har sagt hela tiden då. Det är en stingoperation alltså, som grundade det största folkbildningsprojektet i planetens historia, eller under planetens historia. Och varför gjorde man det här? Det har helt enkelt med de rättsliga förutsättningarna för militärerna att agera mot den djupa staten att göra. Om man ska komma åt de här krafterna som ligger bakom valfusket då, så finns det i princip obefintliga möjligheter att komma åt de här individerna genom det civila rättsliga systemet. Alltså. Det går inte där, för det, är liksom, det måste upp till... Alltså att det handlar om själva ordningen i sig, alltså brott mot den amerikanska konstitutionen. Och den amerikanska militären är alltså satt att försvara den amerikanska konstitutionen och befolkningen i den delen. Så det måste liksom upp lite grann, va? Och då blir ju naturligtvis de straffrättsliga påföljderna lite annorlunda. Alltså. Men, och det finns alltså hållhakar på de här domarna och politikerna, åklagarna, advokaterna, journalisterna och tjänstemän. Och listan är ju oändlig, va? Och vi vet ju liksom det här med... Ja, George Soros finansiering, så det är så billigt som man, men alla eller de flesta människor, eller inte alls flesta människor, men väldigt många människor har förstått det här, och allt fler förstår allt mer för varje dag, timme, sekund som går alltså. Så det, katten är ute ur den lådan alltså. Och de här individerna är dessutom spridda över hela planeten, och det skulle vara minst sagt
omfattande arbete att koordinera allt det här mellan olika länders rättsinstanser, som oftast tyvärr inte bara kan vara mer eller mindre korrupt, utan i själva verket i princip alltid är det. Och i allra värsta fall så är det ju som det svenska, att man faktiskt kan muta till sig kontrollen över ett lands centrala nervsystem och utan några som helst straffrättsliga påföljder, för landet i fråga har ingen sån lagstiftning. Man kan liksom inte muta Gulnara Karimova, för hon var bara presidentdotter, hon jobbade inte inne på telekomsidan. Och så var det samma sak med Ericsson där och de här folkrättsbrotten och såna grejer. Och mutorna där, Irak. På något vis så säger han Robert O'Brien där i samband med A$AP Rocky-rättegångarna, så att det handlar om det svenska rättssystemet. Ja, ja, det gör ju det. Det gör ju det. Ja. Nej, den civilrättsliga vägen, alltså den civila rättsliga vägen, var helt enkelt oframkomlig sett till att på ett tillräckligt sätt spola ut träsket i någon betydande, avgörande omfattning. Alltså. Vi måste komma ihåg att det här handlar om en ytterst lång planläggning för att komma åt hela det ryggade systemet som vi lever i. I alla fall tillräckligt stora delar för att man ska åstadkomma en för alltid avgörande skillnad i det här då. Man får inte mer än en chans alltså. Ja, det är helt makalöst, men ja, det är ju det, makalöst, saknar motstycke alltså. Och det som riggat och berikar sig på systemet på alla andra människors bekostnad har gjort sig skyldiga till brott mot hela mänskligheten över flera generationer. Alltså det är ju som sagt rätt långtgående det här. Det riggade systemet syftar i grunden på det monetärmekaniska systemets inneboende funktion, som går ut på att göra allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Alltså. Och det har vi sagt några gånger då faktiskt. Och givetvis finns det inom de här systemen mängder med avarter sprungna ur det här grundläggande problemet, men de kan belysas med ljuset från verkligheten. Men det är till stor del just det monetärmekaniska systemets inneboende funktion med krav på evig tillväxt som drivit mänskligheten mot den brant som vi nu står inför. President Trump sa så här: vi är i krig mot den osynliga fienden. Vissa hävdar att han syftar på coronaviruset och han därtill bara raljerade. Men en sak ska man komma ihåg med president Trump: han säger ingenting offentligt av misstag. Han har även kallat sig själv en krigstidspresident. Vad spelar det för roll, kanske du tänker då, eller tänker människors lärare så. Nej, men det spelar en stor roll faktiskt, för rent militärjuridiskt har USA då sittande president förklarat att landet är i krig alltså. Och man kan tycka det här låter larvigt, men det är ett faktum. Kriget mot en osynlig fiende är inte ett krig mot något som helst virus. Det är ett krig mot en fiende som gömmer sig bakom multinationella företag, övernationella institutioner, NGO:er, köpta politiker, tjänstemän, domare och så vidare, statsförvaltning. Att verka utan att synas i ett begrepp som vi kommer att komma tillbaka till senare, som har starka kopplingar till Sverige, för de som inte kommer ihåg det alltså. Det finns mycket att borra ner sig i runt den så kallade pandemin och president Trumps roll i framtagandet av ett vaccin alltså. Det struntar vi i just nu, de här virologiska aspekterna och sådär. Det kommer vi till sen. Vi måste en sak i taget. Men vi kan säga så här, det här är det mest omfattande strategiska planering, både sett i bredd, tid och detalj och djup, som någonsin genomförts i världshistorien. Och detta för att slå in samhällsutvecklingen på en ny väg. Men med det i bakhuvudet så tror vi nog att man måste tänka på att det har funnits väldigt svåra val att göra längs den här planeringen. Vi kan lämna det där nu. Men den fria viljan i alla fall, och ansvara för sina egna val och handlingar, den finns kvar. Alltså det tål att tänka på alltså. Ingen har tagit något enda vaccin ofrivilligt. Nej. Så det är vad det är helt enkelt i den meningen. Och man kan väl kalla det för IQ-test eller vad man vill, men ja, sådär. Hur som helst, det här med juridiken då. Kan militären föra krig utan att definiera fiende? Nej. Kriget mot de abstrakta substantiven kräver i slutändan att man ändå definierar en fiende. Kriget mot terrorismen krävde just att man definierar en fiende. Terroristorganisationen Al-Qaida blev det då.
Man krigar kinetiskt sedan geografiskt där medlemmarna i organisationen befann sig. Men nu är ju kriget mot terrorismen inte riktigt det vi har fått berättas för oss. Men för att illustrera ett exempel. Alltså. Egentligen handlar det som alltid enbart om att ha den allmänna opinionen i ryggen. Alltså har man opinionen med sig så kan man göra och så vidare. Så här. Ja, när man exekverar de här utvecklingsförloppen som ska leda till den strategiska planeringen i mål alltså. Eller leder den strategiska planeringen mål. När det gäller den djupa staten och den osynliga fienden, hur för man ens krig mot en sån här då? Det går inte att definiera fienden på samma sätt då det handlar om korrupta individer som i många fall inte ens själva förstår vilka krafter de företräder. Man måste tänka lite annorlunda och nytt alltså. Man måste tänka i termer av det moderna kriget och mot en helt ny typ av motståndare och man måste ha informationsfördelen i det här då. Det är viktigt alltså. Det kommer gå ut på att få den djupa statens medlöpare att begå brott, alltså samla all information om det här brotten för att sedan använda som bevisning. Men vad då bevisning? Rättssystemet var ju korrupta. Ja, det är rätt. Och därför är det vitalt att USA rent militärjuridiskt kan anses befinna sig i krig. Alltså. För att komma åt de absolut mest centrala delarna i den djupa staten så behövs ett parallellt okorrumperat rättssystem. De civila rättssystemen kommer troligtvis även dessa ha en roll i vad som kommer och har framförallt USAs rensats betänkligt de senaste åren och rensas alltjämt fortfarande i det här. Och den roll som de civila rättssystemen kommer spela får ändå ses som relativt sekundär i förhållande till det militära då. Och sen måste man ta kontroll över det ekonomiska systemet, ta kontrollen över det finansiella systemet är en förutsättning för att slå sönder det här riggande systemet som bygger på evigt ökande skuldsättning mot en kostnad av ränta. Och så har vi det här med opinionsbildningen, det är en vital del att man hela operationen eller under den hela operativa delen av planeringen bildar opinion mot systemet och dess företrädare, alltså exponerar vad det som sker, visar på den här korruptionen. Påtalar att det här är inte rimligt därför att det borde vara så här istället. Man måste kunna föra argument i det här till sin sakliga grund. Det är bara så alltså. Och ja, och det här är då för att skapa acceptans för den mer handgripliga delen av planeringen, alltså när tillslagen väl kommer och sen slår man då till förr eller senare där. Och det som mer än troligtvis skedde då när underlivsporslinet tog över styret då, eller vad vi ska kalla det för, var det ur ett rent militärjuridiskt perspektiv ingenting annat än en ockupation alltså. Och det kan ju låta lite konstigt, men den amerikanska militären lär betrakta det här på det viset alltså. Det tror jag nog är rätt så säkert faktiskt. Och han har väl ganska dåligt med fotbollar va, underlivsporslinet, jag tror det är så. Mm. Ja, det har ju varit lite konstigt med den här militära närvaron och sådana grejer. Mm. Kan nog hänga ihop det där lite grann så. Ja, det är den osynliga fienden och har genom cyberkrigföring sett till att rigga det amerikanska valet till en egen marionettpresidents fördel. Alltså, detta sker alltså under en period när den sittande presidenten har förklarat att han är president i krigstid. Man spelar sedan upp en stormning av Kapitolium för att se till att den nya administrationen i affekt skulle spärra av Washington DC med stängsel och militär personal. Rent rättsligt så fullbordar man då ockupationen och då trädde lagen om militär ockupation i kraft. Detta är den största stingoperationen i världshistorien och är helt central för att ge militära rättsliga förutsättningar för fortsättningen. När ockupationen blev ett faktum rent militärjuridiskt så har den ockuperande makten juridiskt rätt att styra över det ockuperade området Washington DC tillfället. Alltså. Det finns dock juridiska begränsningar om vad den ockuperande makten får göra och inte göra. Vi kommer inte gå in på detaljerna här nu alltså, utan tingens ordning kommer att visa sig relativt snart. Alltså. Det är ju väderomslag den här veckan också, så vi vet ju inte riktigt. Så här. Och det här är ju lite känsligt då att sitta och berätta då på det viset. För det är ju liksom, jaha sen då, liksom, vad finns det kvar att säga liksom? I den här delen alltså så. Mm. Det blir ju lite så nu va. Nu ska vi inte gå, det räcker långt så här nu va. Och det gäller att få med folk hit. Så långt. Och sen tar vi nästa steg igen. Vi tar ett steg i taget alltså. Vi får inte dra på för snabbt alltså. Och ja, residentadministrationen kommer till slut att bli utspelad. Men det vet vi ju om han avgår och Kamala kliver in eller vilken ordning de nu väljer att köra det här. Och nu hörs ju röster på att Nancy Pansy måste liksom lätt
fattar här. Alltså det där håller inte med grabben och han åkte med då till hej vad det går och sådär. Mm, men sådär. Och ja, och tvingar utföra handlingar kommer de bli då och som innebär en överträdelse av dess befogenhet som ockuperande makt alltså. Detta kommer leda till att militären bryter in och tar kontroll över den exekutiva makten i USA. Och då är spelet slut. Och sen börjar föreställningen på riktigt i ljuset av verkligheten istället. En lite annan ja, formatering på det upplägget då kommer vi att stå. Det är inte så lite heller det största som har hänt någon gång i världshistorien, men ändå alltså, så principiellt. Ja. Och det är omslagsbilden för idag när det gäller det moderna kriget. Där ser ni vad det här egentligen handlar om. Och så är det med den saken, kort sagt. Ja, som sagt, och när det gäller då Biden-Harris-administrationens internationella trafficking, människotrafficking, alltså, då är det ju som det är. Alltså. Och det blir ju ingenting bättre av. Alltså. Det kommer ju... ja. Uppgift på uppgift på uppgift i det här hela tiden. Och det här kommer bli ett helvete helt enkelt. Det är bara så. Och som sagt, vädervändning då, det kan bli upp till 30 grader alltså. Och som sagt, ja, det är ju lite speciellt alltså. Solen kommer titta fram ibland under måndagen och tisdagen, men det är på onsdag som förändringens vind blåser över Sverige. Blåser in över Sverige på riktigt. Ja, vi får väl se hur det blir med den saken. Men alldeles uppenbart är att ja, det händer saker. Det är dramatiskt. Och för er som inte är råd av alla de här slagskeppsbilderna som jag delar hela tiden, så ska ni tänka på att det finns en mening i de här grejerna. Och om vi pratar ju om BB-39 till exempel, eller då Arizona eller så, ja... Texas har visst någonting också med valet, va? Tror jag det är. Wisconsin är ju lite pigga med det här med desertifiering också. De slagskeppen är uppe. Lustigt nog är det just de delstaternas slagskepp som är uppe. Är inte det lite konstigt? Eller kanske inte är så konstigt. Det kanske finns någon form av ja, optik. Signalvärde, värdeladdning, ja, man vet ju inte faktiskt. Ja, så där, det ska man nog inte glömma bort faktiskt. Jaha, ja, säkerhetspolisen som sagt, de deltog i årets Pride festival då, eller Stockholm Pride parad. En av deltagarna var säkerhetspolischef Charlotte von Essen alltså. Ja, jag vet inte. Säkerhetspolisens uppdrag är att skydda Sverige och våra grundläggande fri- och rättigheter. Att behandla och värna alla människors lika värde och rätt är en viktig del i vårt uppdrag. Ja, jag får hosta. Ursäkta. För mig som säkerhetspolischef är det en självklarhet att stå upp för några av de grundläggande värden som vi som myndighet har som uppdrag att försvara, sig Charlotte von Essen. För vi ska ju ha en opolitisk... militär. Ett opolitiskt rättssystem. Eller vad är det vi ska ha för någonting? Grundläggande värden som vi som myndighet har som uppdrag att försvara. Alla människors lika värde och rätt. Och det innebär att man går i Pride-tåget. Jaha. Ja, ja. Jag vet inte, ja, men ja. Det känns som att det finns lite övrigt att önska. Och Paul Pelosi junior, han åkte med Nancy Fancy när hon åkte till Asien där. Ja, ska man säga. Vad kan det här sluta med, jag tror? Är det något på gång? Ja. Och vad händer egentligen med Sverige och svenska folk om Ryssland vinner i Ukraina? Vad säger Magdalena då? Blir hon glad då? Ja. Mm.
Jag vet inte, men svenska befolkningen heter det väl också, egentligen. Uh-huh. Och det här med minnas Hiroshima där, alltså, det var väl i lördags då. Och Nagasaki. Hotet från kärnvapen. Ja, Sverige och Japan är partners i och promotar det här. Man tar sig fan för pannan alltså. Den här Birkeland alltså, och det här brevet till Wallenberg om kärnklyvningen. 1906 alltså. Och han var i Japan. Och det var Japan som fördröjde slutet på andra världskriget, eller Hirohito. Han som var försedd med Serafimerorden, ja just det, han. Ja, jag vet inte, det är ju jättekonstigt. Det ser ut som någon tvingar fram det här. Alltså. För han kan inte, hon kan inte vara så jävla dum i huvudet som hon framställer sig. Alltså, det verkar helt omöjligt alltså. Det går inte att missa det här nu. Nej. Det är ju faktiskt lite speciellt alltså. Ja, IAEA risk för atomkatastrof alltså. Ja, det är Rafael Grossi som är chef för FNs atomenergiorgan IAEA som är orolig över beskjutningen av kärnkraftverket Zaporizjzja och menar att det finns en verklig risk för en atomkatastrof alltså. Och han betonar samtidigt att de inte uppstått några skador på själva reaktorerna och inga utsläpp av radioaktiva ämnen alltså. Och IAEA vill så snart som möjligt göra en säkerhetsinspektion av anläggningen innan dess efterfrågade oberoende information om kärnkraftverkets status alltså. Jag vet inte. Det verkar konstigt det här alltså. Ja. Och vad stod det där i Expressen då dagen efter Hiroshima-bomben föll alltså? Faktiskt. Flyende judinna lurade Adolf Hitler på jordens största kraft. Ja. Christian Birkeland, ja. Ja, det där är svårt alltså. Det är svårt att veta vad någon har gjort och tänkt här. Eller också är det inte ett jävla skit. Ja, svårt att veta någonting alltså. Ni kan ta och titta på det här med Christian Birkeland alltså. Men det betyder nog ingenting. Nej. ABB betyder heller ingenting för någonting. Nej, det gör de inte. Man har inte sålt en enda reaktorutrustningsdel till någon någonsin ens. Alltså. Ja, nej, jag vet inte. Det kan ju ske så. Men man får intrycket att det inte är så. Alltså. Och som sagt, vi ska träna ukrainska soldater också. Det vet ju ingen gräns det här, tycker jag. Och ja, det är underrättelsetjänstkollektivet. Det är det militärindustriella komplexet. Det är bankerna. Det är medierna. Det är den folkvalda politiska representationen. Och så vidare. Det är som det är i det här läget. Det är helt otroligt alltså. Ja, Nordkorea är inte så nöjda med Nancy överhuvudtaget och jag vet inte vad man ska säga i de här sammanhangen, men man kan väl säga så här att vi ligger väldigt långt fram i det här och ni är en väldigt bra publik, jordens bästa typ, så i de här sammanhangen, det finns ingen annanstans där man kan göra det här, och det är enkla skälet att de vet inte vem Christian Birkeland är, de vet inte vilka investor är, de vet inte någonting om någonting i de här sammanhangen, och det gör hela frågan. Men med det sagt så har vi kommit till ändan på det här idag. Och ja, det börjar ju som det börjar. Spännande vecka, det kommer att bli dramatiskt något så in i helvete vad det lider nu här. Och jag ber er att faktiskt sätta er in lite i den här genomgången vi hade och försöka tänka till så ni hänger med i det här nu. För det är liksom viktigt. Det kommer att komma tillbaka hit. För som sagt, det är ju de här konstiga med de här båtarna, det är det här ja, viktigt meddelandet till allmänheten, det är Kaknästornet, det är Magdalenas konstiga närvaro, och det är de här jävla gångarna under hela stan överallt. Ja,
Det är som det är. Det här. Mm. Och det verkar precis som att det handlar om svenska rättssystemet. Det är ju ingen liten grej det här. Det handlar om telekominfrastrukturen. Det handlar om kraftförsörjningen. Och det är inga små saker. Och när det gäller utvinningen av naturresurser så finns det ju borrutrustningsföretag och sådär. Typ som Atlas Copco och sånt. Alltså. Mm. Ja. Ja, ni hajar själva. Men med det, kära vänner, så tackar vi för idag och starten på den här veckan. Och jag hoppas att ni får en fantastiskt fin kväll ikväll och en fin vecka som kommer. Det kommer bli oerhört intressant att följa det här tillsammans med er. Och vi hörs alltså absolut senast på onsdag. Ja, trevlig kväll.